Färjestad mot Örebro i Löfbergs arena. Efter lite mer än 4 minuter så tog hemmalaget ledningen efter en väldigt bra start på matchen. Oskar Sten till Gustav Rydahl. Sten som kom ifrån Rodrigo Abol, så Rydahl där som var lite före Andersson gav utrymme. Färjestad vassa i powerplay den här kvällen. Ryno till Sten. Via varg skridsko där tillbaka till Ryno som lyfte in 2-0. Sen flyttade Färjestad bra puck där genom Virtanen fram till Joakim Nygård. Hans 15:e mål den här säsongen. Och 3-0 för hemmalaget efter den första perioden. Marcus Weinstock hade det Örebros bästa läge i den första perioden. Via Svensson och i stolpen. Örebro öppnade bra andra perioden. Hade det här läget. Tom Vandell tog sig fram men kunde inte överlista Svensson. En nytt powerplay för Färjestad. Ryno över till Sten upp till Jesse Virtanen som ökade på hemmalagets ledning. Sen en spelvändning som Färjestad utnyttjade. Kristoffer Bengtsson hade med sig Reichenberg. Och då var det 5-0. Kom 10 minuter in på den andra perioden. Stefan Berg sköt och Arnesson hade det där läget. Sen i den tredje perioden. Pucken förbi Rydahl till Marcus Nilsson som passar Oskar Sten. Det betyder 6-0. Örebro skulle få in en reduceringspuck genom Jordan Boucher som lurade Robin Press. Hittar en väg förbi Svensson. Och en fin individuell prestation. Och sen Ryno till Olofsson. 7-1 i powerplay. Olofsson fastställde slutresultatet. Och en tydlig seger alltså för Färjestad. Mycket som stämde för mig där ute idag, så det var väldigt kul.